Uppsala brandförsvar gör 2500 utryckningar varje år och mitt mål är att vi ska göra dem så effektivt som möjligt. Jag heter Elisabeth Samuelsson och jag är brandchef i Uppsala brandförsvar. Vi har vår verksamhet i Tierp, Östhammar och i Uppsala kommuner. Vi har precis varit värd för en nationell konferens som heter Skadeplats 2019. Det är en konferens som vänder sig till utryckningspersonal från hela landet, brandmän och brandbefäl som arbetar ute på skadeplatser. Vi ansökte om att få vara värd för Skadeplatskonferensen för att jag tror att den betyder mycket för vår egen utveckling. Att många av våra egna kollegor kan vara med och delta i nätverkande och kompetensutveckling. Vi har fått lyssna på föreläsningar från Frankrike om hur de jobbar med skogsbrandsläckning. Vi har fått lyssna på hur man i England jobbar med terrorinsatser och även många andra viktiga frågor. Och just att vi har konferensen hos oss i Uppsala gör att många av våra medarbetare kan vara med. För oss är det viktigt att bli mer klimatsmarta och bli mer miljömedvetna framöver. Och tack vare konferensen har vi fått ta del av hur andra länder också jobbar. Och rent konkret så är ett resultat att vi har investerat i en ny övningsmodul från Frankrike som gör att vi kan ha realistiska brandövningar utan att ha någon större miljöpåverkan. Otroligt värdefullt för oss. Det finns 2 stora konferenser för räddningstjänstpersonal i Sverige. Den ena är brandkonferensen och den andra är skadeplatskonferensen. Och vi har precis varit värd för skadeplatskonferensen nu i september. Vi kommer att vara värd för den konferensen i 2 år till, 2020 och 2021. Och sen 2022 kommer vi att vara värd för nästa brandkonferens. 2023 kommer vi vara värd för en konferens för nätverket Jämställda räddningstjänster. Och vad vi gör 2024, det vet jag inte riktigt än, men jag hoppas att vi kommer på någonting. Vi är en av 4 arrangörer till de här konferenserna. När vi är med och ordnar de här konferenserna har vi stora möjligheter att påverka innehållet, vilket är en stor fördel för oss. Och det är också en trygghet att vara en av flera arrangörer. Jag ser också att det är en stor fördel att vi har skadeplatskonferensen flera år i rad. Då kan vi lära mellan gångerna och utveckla hur vi lägger upp logistik, innehåll och vad som deltagarna tycker är värdefullt. Så det är en styrka att kunna lära år från år. Personligen så vill jag också att konferensbesökarna ska få en positiv bild av Uppsala brandförsvar och känna att de där verkar framåt, där skulle jag också gärna jobba. Till er som funderar på att tvekar kanske om man ska ordna en konferens eller inte, så vill jag absolut säga gör det. Det är jättelärorikt och utvecklande. Det finns stöd att få från Destination Uppsala där man får bra tips och råd. Otroligt utvecklande för hela organisationen att vara med. Så ta chansen och våga.